Vad har pratshowsdrottningen Oprah Winfrey och den trefaldige tungviktsmästaren Muhammad Ali gemensamt? Jo, båda nämns som kandidater till Nobels fredspris. Oprah har gjort sig känd också för sitt välgörenhetsarbete och i januari öppnade en skola för fattiga flickor i Sydafrika som Oprah låtit bygga för egna pengar. I am the greatest. Muhammad Ali blev en förebild för miljontals svarta i deras kamp för lika rättigheter när han avsade sig sitt vita namn Cassius Clay och vägrade att boxas i Vietnam. En musiker finns också bland fredspriskandidaterna, den irländske rockstjärnan Bono som engagerat sig i hjälparbete i Afrika. En annan, något oväntad kandidat är den andlige gurun Sri Chinmoy som startat meditationscenter i hela världen och som också lyfter människor i välgörenhetssyfte. Bland de mer klassiska fredspriskandidaterna finns FN-sändebudet Martti Ahtisaari, generalsekreteraren Ban Ki-moon och så förre FN-sändebudet Stephen Lewis som startat en stiftelse för att hjälpa AIDS-smittade i Afrika. Men också klimathotet får uppmärksamhet. Ordföranden i FN:s klimatpanel, Rajendra Pakauri, nämns som en möjlig pristagare. Liksom inuitledaren Sheila Wotklutje som outtröttligt lyft frågan om de smältande polarisarna tills omvärlden sent omsider vaknade.